Idag har jag varit ute och provat lite nya spön vi har fått in till butiken. Bland annat det här från Miller Rods. Det är ett Switch Freak UL. Ett 7,3 fotspö som kastar 7-21 gram. Så detta är uppbyggt som ett klassiskt jiggspö egentligen. Detta kombinerar jag ihop med en SLX DC från Shimano. Ett toppenspö för dig som vill ha superkontroll på dina grejer när du fiskar abborre. Kom in till butiken så berättar vi mer om dessa spöna. Handla dina prylar på LG Sportfiske. Du hittar allt på www.lg.se.